blir inte jävligt kostsamt att hålla på sådär? Nu får man ju hoppas att frun inte ser det här programmet. När man ska svara på den frågan. Eller får man ljuga i tv. Hallå, hallå! Hallå! Hur är läget? Ja, det är bra. Vi har riktigt skitväder ute där, men det gör inget. För då får vi vara inomhus. Det är kanske det finaste garage jag har varit i. Ja, tack. Det är jättefint här inne. Garage, ja det skulle bli ett garage. Men ju fler som kom hit och hjälpte mig ju mer vardagsrum blev det. Så jag skruvar ju inte riktigt här. Här monterar jag eller mer. Så skruvar jag i det andra garaget och här, ja, här myser vi. Och du har snöat in på korvetter. Ja, det har blivit mycket korvetter. Det har blivit mycket korvetter genom åren. Det har det blivit. Hur många korvetter har du haft? 10 tror jag. 10? Ja, 10 korvetter har jag haft. Ja, 10 stycken. Från den äldsta, det är den där 65 och den nyaste är 88. Däremellan har de varit då liksom under de här åren. Men hur kommer det sig att det blev korvett då? Ja, egentligen ska jag skylla på min kompis Göran, egentligen hans fel. Vid mopedåldern så såg vi en korvett på stan och vi förstod nog aldrig riktigt vad det var för bil. Så vi åkte dit och dagen efteråt skulle titta då. För det fanns inga emblem på sidorna och han stod på en vagn. Och då tänkte jag den dagen, en sån här ska jag ha. Och det tog många år. Ända tills jag var 19 innan jag då kunde köpa min första bil. Och det är den som står där. Har du haft den sedan du var 19 år? Ja. Med ett undantag. Jag har haft ett uppehåll på några år där jag hade den hos Anders. En annan god vän som hade hand om den i några år. Och ja, då hade han den. Nu fick jag tillbaka den igen. I förfjol fick jag tillbaka den. Och då bytte jag bort en annan Corvette i hand. Och då tog han min andra bil som var 72. Det är en av de vackraste bilar som jag vet i alla fall. Och jag har alltid tyckt, även fast jag har dem själv, så tycker jag alla karosser är snygg. Liksom. Men just de här två karosserna tycker jag är de snyggaste bilarna. Men C3 den tillverkas ganska länge va? Ja, C3 började ju 68. Den kom 68. Man gjorde någon 67 prototyp. Men 68 kom den ut i försäljning och pågick ju i olika skepnader ända fram till 83. Det är utbildningsväggen. 68. Man har små positionsljus fram, runda, blinkers, gälar och tryckknapp. Skillnaden då till 69 blev, man tog bort tryckknappen och fick ett annat chassi. Men utseendemässigt så tog man bort backljuserna bak där och fick ett nyckellås istället för tryckknappen. Det är alltså den stora skillnaden. Sen kommer vi till 70 och 71 och 72. Då får du kanske se ännu bättre här. Då blev karossen lite bredare. Man fick ett större galler. Och de hette Stingray, det var ju inte 68. Fyrkantiga utblås bak. Och även en liten skärmbredd bak. Så karossen här är större. Och så hade man då två olika huvar. Man hade en Big Block-huv och LT1. Och så hade man en Small Block-huv som var bara en Sting. Varav den här Stingray. 73 kom ju kofångaren bort fram. Men man behöll de kromade bak. Men vilka är det som är mest eftertraktade då? Alltså de här C3-erna? Ja, det är ju kofångarbilarna. Fortfarande. Det är det. Det beror också på att de är ju inte dyrare om det inte är Big Block. Det ska ju vara Big Block-bilarna som är dyr. Man har 70 LT1 350, också en dyr bil. Men det är Big Block-bilarna. Det är de. För de kördes ju ofta sönder när man tävlade. Det är så svårt att hitta en original Big Block-bil. För man tävlade ju. Det var ju inte värt någonting på den tiden. Man bytte ju och rev bort och slängde. Men estetiskt då tycker jag C2 är den snyggaste. Men vad är roligast för dig då? Köra eller mecka och skruva? Och... Ja, jag tyckte nog skapandet av att få det att fungera. Att, vad ska jag säga, jag brukar jämföra det med en som målar kanske. Liksom, man ska försöka få det som man vill ha det. Att det fungerar som det gamla. Att allting blir som det var från fabriken. När vi originalrenoverar. I custom är det samma sak, men där är det ju fria former. Här har ju byggt som jag tycker att korvetten ska se ut. Men hur länge sedan var det du köpte den här? 1981.
i Fagersta. Såg den ut så här då eller? Absolut inte. Absolut inte. Bilens originalfärg är vit. Den var ju ganska ny 81, den var ju bara 10 år gammal. Men jag minns att karossen var sprucken och det var plyschklädsel. Det satt en 350 motor, manuell växellåda. Annars ganska standard, men... Och nu är det ju bytt allting. Men plyschklädsel, det var väl inne då? Ja, men det var poppis med plysch. Plysch och Teddy, det var ganska fränt tyckte man. Det var liksom en stenhård bil på den tiden. Och hur länge fick det sitta kvar då? 2 somrar. 1,5. Sommaren jag köpte den och så sommaren efter. Sen då rev jag ut det. Och då började den här resan. Och av en slump kanske, för att jag körde sönder den efter vägen och så stannade någon och tyckte. Och liksom undrade om jag behövde hjälp. Ja, så hade jag gått sönder. Kylan hade gått sönder, minns jag. Och då tyckte han liksom att bilen såg lite risig ut. Och tänkte, nu jävlar. Så jag får hem och så då stod jag inför 2 val. En så gör en riktig renovering. Eller också sälja. Och då blev det en renovering. Och det är den som står här då. Jag började ju 83 och tog ut den 93. Det är gammal renovering. Så nu har jag fräschat till och bytt gummibussningar och sånt där. Så nu är han som ny igen. Vad hade du för erfarenhet när du började bygga den där? Jag hade ingenting. Jag hade renoverat en Pontiac lite grann. Sen hade jag renoverat en Camaro, motorn i en Camaro. Också en Big Block. Men sen då köpte jag Corvette och då var jag 19 år. De här bilarna innan de köpte jag och sålde då, så jag skulle ha lite kapital. Men då köpte jag den här och då när jag började hade jag absolut ingen renovering. Absolut ingenting om glasfiber. Jag hade inga kontakter. Utan därav tiden också. Tanken då när jag byggde Custom, det var liksom inte att förstöra bilen så mycket så att jag vill nästan kunna ställa bilen på en parkering och det kom en oinvigd i detta ämne och säga vilken snygg bil. Han ser att det är en skillnad men inte riktigt vad. Och jag gjorde som jag tänkte. Jag gjorde det. Jag gjorde verkligen som jag tänkte. Den är ju skärmbreddad bak jämfört då med, man ser liksom, den är breddad ganska mycket. Hela vägen. Och jämfört med då originalet då, som ser ut så här. Så det är ju ganska stor skillnad. Och bak sitter ju 305 i däck så att de ska ju innanför skärmen. Och så har jag lagt avgasrören på sidan. Och även monterat in en automatlåda är gjort med en 10-tums jamsturbin. Och skiftkit. Och så är det då en motor, är ju då i den här sitter en 454 L6. Är det här med Hillborn-injektor då. Och så är det då en Pro-Spark-tändning som är fruktansvärt bra tändning. Som är justerbar då inifrån kupén. Trattarna det är ju alltså luft. Här kommer ju luft in. Ja, det här är väl dammbollar då. Så att jag reglerar ju luft med gas. Och så kommer ju bränsle in via spridare då från en Volvo, en T5. Och så en bränslepump bak som pumpar fram bränsle och så stryps ju bränslet då på tillbaka vägen. Och jag har ingen fördelare utan jag har fasta tändspolar här från en Ford Sierra. Och det reglerar jag då inifrån. En härlig häxblandning av grejer. Ja, det är mycket special. Det kan låta omständigt och besvärligt men det är inte. Det är ganska enkelt när man har liksom, när man förstår sammanhanget. Det är som en modern bil egentligen. Är det. Och det är också då förlängt huven gjorde jag då när jag gjorde det här. Det var både på gott och ont. Så här ser det ut när den är stängd. Snygg utsikt från förarkupén. Den är bänkörd så den ger bra effekt när motorn. Den ger över 600 hästkrafter. Jag tror det var 585 på ekonomiläge och 630 på raceläge. Karossen är ju jättelätt men ramen är ju tung. Motorn väger vad han gör. En Big Block i gjutjärn väger ju 330 kilo. Nu är det ju mycket aluminium i den här. Insug, vattenpump och diverse. Så att den här väger 1460 tror jag nu. Den står klar. Det är ju en hel ram på de här. Ganska tung. Trots glasfiberkaross. Och hur är det att jobba med glasfiber då? Ja, jag tycker det är bra. Om jag säger att de som är duktiga på plåt. Jag tycker de är fantastiska människor. Som får till det. Och glasfiber är ju lätt att forma men de som jobbar med plåt säger ju samma sak om plåt. Jag tycker att det är lätt med glasfiber. Den är ju ombyggd i mycket glasfiber och det har gått ganska bra tycker jag. Det är dammigt. Om korta svar att det är dammigt. Ja. Ja. Ja, jag stack i huvudet under det men den är ju lite lustig på undersidan. Ja,
Ja, det har ju gått överstyr, herregud. Så mycket tid, varenda bult man har suttit och putsat och kromat bultar och brickor och muttrar. Men det är en viss tillfredsställelse när det är snyggt under bilen. Det ska hålla, så här tänker jag. När man har en sån här bil, då ska den hålla samma skick under som man håller här. När det gäller en custombil. Det räcker inte med en snygg lack och en halvblank motor. När vi pratar original och annat, men nu är det custom och då, det måste hållas genom hela inredningen, motor, framvagn och bakvagn måste hålla samma klass. Men det är liksom vad jag tycker. Och så har jag gjort det på den här bilen. Jag valde den vägen. Samtidigt är det kul. Jag menar, jag älskar ju det här. Jag är ju här varje dag. Varje dag är jag här. Hur lång tid tog den här att renovera då? Jag tror jag räknade ihop till 4000 timmar under alla dessa år. Men jag har haft mycket hjälp också. Det är ju på den här bilen 2 fantastiska vapendragare i Göran Edmark och Olof Östberg liksom, som kan allt. Jag har inte byggt den här bilen själv. Men, och sen givetvis frun, Anna, som utan henne har ju inte gått alls. För då räknar man de där timmarna, då förstår man hur många, liksom, vad lite tid det blir till annat. Det här var ju min första renovering och man gjorde kanske mycket fel. Man började i fel ände, man visste inte vad man skulle göra. Va? Nu går det definitivt mycket fortare. Men det har tagit den tiden. Och framförallt ekonomiskt, det var ingen billiga grejer att sätta ihop det här. Det är ju extremt dyrt, tycker jag. Men då blir det bra. Så här vill jag ha min Corvette. Och nu är den så där. Så den är faktiskt klar i år. För det hann ju nästan bli lite slitet då. Under alla de här åren. Så jag fick ju liksom fräscha till igen nu då. Men nu är det gjort. Ja, det här är ju också ett custom-trick. Som vi gjorde då på 80-talet. 2 antenner. Jag vet inte om ljudet blev något bättre. Men Nej, men det tyckte man ju var fränt. Ja, men det var ju sånt man hade på den tiden. Ja, det är custom. Så att det där vet jag inte om man skulle ha gjort idag. Men så blev det. Men det här är senaste objektet? Det här är senaste. Det här är 70. LS5 cab manuell. Den här har jag ganska relativt nybörjad med. Jag har satt upp bakparti, el och kofångare. Och så jobbar jag med framåt. Nu ska jag sätta upp elsystemet på den här. Den här blir original. Så här blir det inga modifieringar i kaross utan den kommer att bli som han var från fabriken. Du gillar röd, säger jag. Ja, han var röd. Men den här ska bli svart. Svart? Ja, svart med röd skinnklädsel blir det. Det kommer att bli supersnyggt. Cabben har jag inte bestämt färgen på. Jag har röd inredning så man skulle kunna ha en röd cab, men troligtvis så blir cabben vit. Av cabbar gjorde man bara 6000 bilar totalt liksom. För nu börjar ju försäljningssiffrorna dala så att det finns inte så många byggblockbilar. Och 70 är det jättesällsynt. Nu sprang jag ju på den här bilen av en slump, men så att jag är lite glad över det faktiskt för att det är väldigt 270. Byggblocken kom ju 65. 396 kubiktum, slutade med 427 1967 i Corvette. I C2. C3 tog man vid 68 med 427 och slutade 69. Och 70 där vi står här nu, det första året med Big Block. Och då fanns de i LS5 och LS6. Men oftast var det den här LS5 då. Och det var sista året för högkomprimerade motorer så att hade då 10,5 i kompression. Och tog ut 390 hästar på papper. Det är lite till, men det var vad man uppgav. Och det sista året, sen kom ju bensinkrisen och så då sjönk ju kompressionerna eftersom fram till 72 då LS5 gick ur produktion. Man hade 454 kvar, men inte i det, då var de ju lågkomprimerade. Så sista året var det 270 hästar för man ändrade mätsättet från DIN till SAE. Trevliga motorer, mycket vridmoment, det är 500 Newton i en sån här motor original. Men vad gör du när du är färdig med bilar? Säljer du dem då? Eller? Ja, du ser ju. Det är det jag inte gör. Den här är ju nästan i princip färdig. Jag har någon små detalj på den här. Men han står ju redan då. Men det är klart, ska jag sälja den här, då måste jag sälja till någon som tycker om Corvette. För den här bilen, nu går vi på C2 helt plötsligt. Det här är ju en speciell bil. För den har all utrustning som fanns 65. 65 var första året dessutom med skivbromsar. Och det var det jag ville ha. Och en kupé. Så det är skivbromsar runt om fyrkolvsok.
Det är teleskopratt. Det är skinnklädsel, styrservo, bromsservo, aircondition, elektriska fönster, hissar, tonade rutor, elantenn, Z51-paket. Den här är jättemycket utrustad, den här bilen. Och så är det ju en starkare motor än originalet 250. Original? Nej, inte luftrenarna och inte ventilkåporna, men det har jag. Så det ska jag sätta dit. Jag har nyss bytt grenrör på honom. Original och nytt avgassystem och ny bromsservo jag satt dit. Fantastiskt fin bil att köra. Manuell, smålblock, lite halvkul. Men jag är ju big block kille som jag sa. Det här har jag gått ifrån, jag sa original. Huven är inte original, det här är en big block huv. Men det finns att köpa, det är liksom ingen numrerade grejer. Utan jag satte den för jag tyckte den här motorhuven var mycket snyggare. Och den var röd till färgen där jag köpte den. Så att har gjort lite förbättringar med lack, eller inte jag, min kompis Sven-Erik har gjort. Han är ju suverän. Det syns ju liksom inte att det är gjort. Han är helt sanslöst duktig. Så jag styr inte han så får jag ut. Nej men det går inte utan sådana vänner, det går inte. Man klarar inte sådana här renoveringar utan kompisar överhuvudtaget för att det är för mycket jobb och man kan inte ha allt kunnande själv. Inte i metall, i glasfiber liksom. Ibland måste man ta hjälp. Och det de har ju hjälpt till, som jag sa, Olof och Göran och Sven-Erik. Man måste göra det, annars går det inte. Sen är det ju mycket skruvande själv i detaljer och sådär som man gör. Men det är så när man nördar in på någonting. Och jag har ju Corvette som... det är liksom mitt gebit tycker jag. Jag tror inte jag har köpt dem bara för att köra utan en stor del av det här det är att få hålla på med det här. Och göra ordning och se hur bra blir det. Kan jag få det här som det var från fabriken? Vad är det? Söka delar. Det är liksom man sitter och söker och ringer. Och man har jag höll på i många år. Jag har ett bra lager men det finns de som har ännu större lager med delar. Och man måste hitta de här delarna. Speciellt när det gäller en original, som en originalrenovering. Då måste man hitta rätt grejer. Är det svårt att få tag på grejer då? Nej, både ja och nej. De är numrerade grejerna. Jag ska visa ett exempel. Här har vi en sån här numrerad grej. Det är ett insugningsrör som satt på 350 och 360 hästar Chevrolet Snålbock. Och det här är då från 1965, 20 mars är det här byggt. Och då måste man ju ha den här nummern till rätt bil. Till exempel då. Det kunde skilja 3 månader upp till 3 månader innan kunde det vara. Men såna här insug, det är ingen som säljer till vem som helst. Du måste nästan känna någon som känner någon. För att få tag i vissa grejer. Och det är samma sak när jag har köpt grejer till den här bilen. Så fattas ju lite grejer. Det fattas en vattenpump. Så jag måste hitta en vattenpump från 1970. Om man tittar, vi går framåt och så tittar vi lite grann så då ser det ut så här. Så då sitter ju en kromad vattenpump här och det går ju inte i en originalbil. Utan här måste vi ju hitta rätt pump. Och det kan vara lite pyssel. Jag har en pump från en 66 Big Block. Då är det ju 66 och här är det 70 vi pratar om. Och det här är ju en tidig 70. Den här är byggd tidigt på året. Så att då måste den vara rätt. Det blir inte jävligt kostsamt att hålla på sådär. Nu får man ju hoppas att frun inte ser det här programmet. När man ska svara på den frågan. Eller får man ljuga i tv. Nej men jag säger så här, det är fruktansvärt kostsamt. Det blir det ju, givetvis. Men det är också så här att bilen blir ju också väldigt kostsam. Värt liksom när det blir rätt va. Det är tidsödande att söka grejer. Nu är den här ganska komplett med originalgrenrör och topplock och det är 502-blocket. Så det här är liksom det som satt då 70. Så det är ganska bra. Jag har mycket bra förutsättning med den här bilen. Motorn är renoverad, växellådan är renoverad. Nya kuddar, nya packningar. Ny bromsservo, ny styrservo, nya bromsok. Så liksom, mycket är klart. Vad jag ska göra liksom, det är ju det här. Ja. El. Kablar, fläktanordning, kylare nu, provköra igång motorn, upp med oljetryck, ställa ventiler. Ja, det är mycket man ska göra, men liksom
Det låter mycket, men det är inte så jäkla fruktansvärt mycket. Det går fort. Det ska bli svart matta och så rött. Och det är nytt. Konsoler och mätare, allting jag har gjort nytt. Men sen det här är ju, liksom, det är ju bara att trycka ihop det och jag ska bättra lite små grejer, men det finns det som ska göras. Det ser värre ut än vad det är för den oinvigde, men det här är inte så mycket jobb. Och kvällar här då sitter det här ihop liksom igen. Dörrsidor finns att köpa nytt. De här var ju i papp på baksidan, nu är de ju i något annat material. Och tyvärr är passformen blivit lite sunkig, va? Så det är inte alla gånger det ligger riktigt, och speciellt här uppe i hörnerna. De kan liksom falla in lite grann och sådär. Men jag har dörrsidor, jag har fått det, de finns så att, men jag är rädd för att köpa nya, och de som jag har är nästan ny. Och jag har sett många skräckexempel där man försöker liksom att bända in dem med skruvar, och det går inte, utan de här gamla var som pressad papp. Och de kan man forma lite grann genom att fukta lite grann och lägga lite spänn. Det är fantastiskt kul att hålla på med sånt här. Därför att det är en viss tillfredsställelse att få det att fungera, se liksom att det funkar. Och sen är det ju då roligt att köra när det är klart. Men det finns ingen tidsanspann på det här, utan han blir klar. Var det här någon typ av drömbil, en C2? Ja, jag ska visa en rolig grej. Jag var ju och tittade på den här bilen tillsammans med frun, Anna. Och när jag hade gjort det då fick jag den här i present. Från dröm till verklighet. Det var hon som sa åt mig att köpa bilen. Så jag gick och velade länge. Till slut då ringde jag. Och så bestämde vi då ett pris. Och så köpte vi den här bilen. Så det har tagit någon vinter att göra ordningen här då. Jag har renoverat bakvagnen, hela bakvagnen och målat ramen. Och det tog hela vintern att hitta rätt grejer då. Det ska ha rätt nummer på tanken. Det ska ju sprayas koder, och det ska vara koder på färgklickar. Så det tog nästan hela vintern att göra det. Blästra, renovera, och då fick jag hjälp av en kompis som heter Kristoffer. Och sen montera ihop den. Och det tog nästan hela vintern att göra bakvagnen. Gjorde inredningen, tog jag ner instrumentpanelen och gjorde ordning den. Handskfacket var söndert. Och liksom att det lys när vi öppnar dörrar, och att det lys när man fäller luckan, handskfacksluckan och sånt där. Så liksom här har det varit lite, jag har kört mer än varje sommar, men jag har ändå renoverat under vintern. Och känt liksom, nu ska jag fixa det där då. Det här är ju första karossen där Corvette hade tak. Sen hade man ju ingen tak, det var bara kabbar och så löst tak på. För då, det var ju den här tiden när man tävlade med Porsche, de hade ju Speedstern. Och då gjorde Corvette sin, 1953 kom ju de, när Corvette gjorde sin första sportbil med 6. Då såg man att när man gjorde det här taket då, det är första året Corvetten har tak. Då gjorde man ju om, då man gjorde den här karossen då. Så då var man ju tvungen, för att det var ju samma med man gjorde måsving i Mercan. Folk kom ju inte in och ut ur de här bilarna. De blev ju aldrig en försäljningssuccé. Så då var man tvungen att öppna dörrarna lite till. Så att det skulle bli lätt att kliva in och lätt att kliva ur. Och det är ju på den här bilen. Vad är de här att köra då? Nu är det ju enorm skillnad på 65 smålblock, 71 eller 6. Skämsamt, jag tror inte du kan ha något roligare med kläderna på. Med den bilen, med injektorn. Den här är ju en gammal bil att köra, så de går bra. Man måste tänka 1965, vad gjorde liksom Sverige 65 i bilväg? Det var liksom Saab, 2-taktare. Och då kom Chevrolet med den där bilen. Men fortfarande en väl renoverad gammal Corvette är en fantastiskt bra bil att köra. Vilka fantastiska bilar. Ja, tack. Tycker det är roligt att du verkligen snöat in på de här också? Ja, det har jag gjort. Jag har snöat in, det är bara att erkänna. Jag försöker förneka den ibland, men jag har snöat in, så är det. Nörda in. Men det är härligt det. Ja, det är det. Det är trivsam nörd. Ja. Du, till sommaren när jag kommer tillbaka hit i trakterna, då tänkte jag att vi kanske kan ta en tur med en av bilarna här. Absolut. Det skulle vara ett nöje att få bjuda på en skjuts i injektorbil. Det är väl en upplevelse, det vill jag garantera. Då säger vi så. Nu får vi säga på återseende då. Jajamän. Välkommen åter. Hej på det. Tack så du ha.